Så där, nu ska vi på med nya toppen. Börjar vi med att jag satt in pinnar istället för skruvarna som man har i vanliga fall. För jag tänker att det ska bli lättare att få på toppen förhoppningsvis. Och så halkar inte packningen av eller någonting. Dessutom ska de gå att återanvända eftersom det inte är några streckbultar. Så de kommer inte sträckas ut och förstöras eller vad man ska säga. Sen gäller det att lägga packningen åt rätt håll. Och det går bara åt ett. Det blir sådär då. Ja, det där var ju en fucking breeze med bultarna i redan. Tyvärr tror jag inte man kan ha fördelaren på från början. För då kommer den ta i här uppe. När man försöker få ner den, så för att undvika trubbel så tar man väl bort den då, antar. Men nu ligger den på plats. Så nu är det bara att börja skruva igen. Sätta ihop allt. Fast först ska vi såklart låsa fast toppen. Börjar med att släppa ner brickorna. Så ska det vara olja mellan skallen och brickan, eller på de normala skruvarna så ska det vara olja mellan skallen och toppen liksom. När man drar moment på dem. Då ska vi dra fast de här toppbultarna. Då ska de dras i moment i omgångar. Så att först har man en omgång med 20 Nm. Sen en omgång med 60 Nm. Och de här är ju lite special, så de ska dras till 110. Men annars ska man vinkeldra 90 grader. Alltså om skaftet står ut dit så ska man dra det dit. 90 grader. Det är sista steget. Men första steget är 20 Nm. Så vi börjar här nere. För det är den första. Där. Där. Tvåan och sen trean här framme. Där. Och så fyran här. Där. Femman är här borta. Där. Och sexan är rätt över. Där. Och sjuan är här borta. Nu ska vi se. 7. 8 rätt över. 8 där. 9 här borta. Där. Och 10 sista på 20 Nm där. Pang! Nu ställer vi upp den här till 60 Nm. Så gör vi samma sak igen. Börjar vi ettan här, mitten. Sextio, 60, 60, 60, 60. Där, pang! Sen sista steget då. Då är det nu alltså 90 grader om man har vanliga bultar.
Men nu ska det vara 110 Newtonmeter. Ettan. Där. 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 Pang. Så. Där, nu ska vi i kamaxeln. Först ska vi sätta i de här små dämparna som sitter här högst upp på ventilskaften. Alla på. Nummer 1. Jag försöker peta in lite olja däremellan. Ta lite olja på allihopa. Tar vi på kamaxel över lagren också. Glöm inte att titta i de här, för att det kan ligga rester kvar från en gammal sån här, ja, jag vet inte om de var mjuka för, men de borde de ju ha varit. Så nu tar jag upp den här och kollar igen. Nej, den var tom. Sjuan. Och så tar vi och gör 8 också. Och det är inget att leka med att ha kvar resterna i de här hattarna, för att ja, här ligger en rest till exempel. Om resterna ligger kvar i de här så kommer ventilerna hålla öppet. Och bilen kommer gå som en påse skit. Jag har gjort det här en gång nämligen. Och glömt resterna kvar där i. Det blev inget bra. Så lägger vi en VX3-kamaxel nu. Och man ser det genom att det står, där står stansat vad det är för kamaxel. Så vi får se om det här blir något bättre eller om det blir sämre. Överfallen. Se till att sätta av dem ordentligt så de är rena och fina. Men smörj på en liten film innan ni lägger på dem. För annars så får inte kamaxeln någon smörjning direkt i början. Så. Ganska lätt att lägga de här på plats, för de är numrerade. Så det står 1 på den här, fast åt fel håll. 2an åt rätt håll med 2an. Jag kan visa här. Står en 1 där och en 1 där på överfallet. Sen står det en 2 där och 2 upp och ner där. Och 3 där och 3 där. Ja, den där hamnar ju fel nu. Se. 4 där och sen ska den upp och ner också. Den här som satt åt fel håll, den här åt rätt håll. Så. Jag drar bara ner de här lätt för att de ska momentdras nu också. Kamaxelöverfallen här ska dras med 20 Newtonmeter. Vi gör likadant som med toppen. Börja inifrån. Det är ganska lite kraft. 20 Newtonmeter. Där. Där, så. En ny packbox till kamaxeln. Och den ska sitta med ringen här, den ska vara inåt motorn. Så olja upp den här också lite grann. Då går det lättare. Och trycka till lite grann för att få i den. Sådär. Och trycker tillbaks fördelaren också när vi ändå har ventil eller kopplocket av här. Då
Ser vi lite bättre här. Sådana här är för övrigt väldigt bra att ha. Kanske inte de här är de bästa, för att tänk på det när ni köper, att den här grejen som man justerar om dem på helst ska sitta här. För de här slår i kanterna när man skruvar. Om något är tight. Och då byter den håll. Inget bra. Då på den här också när vi ändå håller på här. Bakom. Det kan väl vara den här då. På med en kopa. Tändningsföljden då. Det är första här är fjärde cylindern. Om man räknar från andra hållet blir det rätt, men det brukar inte jag göra. Och ett. Nästa följande. Sen blir det klurigt för det här omvänder. Så här ska det inte vara trean på trean, utan det ska vara fyran. Alltså den fjärde på trean. Och en tredje på den fjärde sista. Eller på den första cylindern. Så. Sätter vi tillbaka givarna. Det här är den som går till instrument, eller till instrumentet. Och den andra givaren, den här, går också till en tempmätare, men den går till motorstyrsystemet.